Kvart över nio och vi tänkte hålla tiden prick. Stort välkommen hit till vårt seminarium. Vi är jätteglada över att det är så stort intresse. Vi har kallat det för höghastighetsjärnvägen. Vad får vi för pengarna? Och det är ju onekligen så att en investering i en höghastighetsjärnväg är enormt stor och knappast försvarbar om det inte sker en utveckling i hela landet. Så därför så kommer vi ägna det här seminariet åt att vrida och vända på nyttor och behov av en ny, snabb och punktlig järnväg. En viktig del i vårt arbete, det har varit själva förhandlingen med kommuner och regioner. Och många tror nog att det viktigaste har varit att pressa fram så mycket pengar som möjligt ifrån kommunerna för att de ska vara med och medfinansiera den här stora järnvägen. Men så har det faktiskt inte varit. Det viktigaste i den här förhandlingen har varit att se i vilken mån kommunerna är beredda att möta upp höghastighetsjärnvägen. Möta upp järnvägen med mycket bostäder, med planering för täta, attraktiva, resurseffektiva städer. Möta andra aktörer som är beredda att satsa och få så mycket utveckling som möjligt och så stora nyttor som möjligt. I februari så startade, det var startskottet för vår förhandling. Och då presenterade vi också de sträckningar som vi har valt mellan Göteborg, Stockholm och Malmö. Och vi presenterade också de orter som skulle få stationer. Och idag skulle jag vilja säga att vi har nått en milstolpe i förhandlingen. På 5 månader så har vi idag överenskommelser med samtliga berörda kommuner längs höghastighetsjärnvägen förutom storstäderna. Vi har gjort handslag med 12 kommuner och där vi har kommit överens om var stationen ska ligga, hur många bostäder kommunerna ska bygga, hur mycket de ska medfinansiera baserat på de värden, ökade värden som uppstår i mark och fastigheter när järnvägen kommer. Och hur mycket man ska betala i förskottering. Och då kan vi säga att vi har redan nått vårt mål. Målet var enligt våra direktiv att vi skulle nå 100 000 nya bostäder. Vi är redan uppe i 110 220 bostäder. Och då har vi inte räknat storstäderna än. Det här visar att utveckling kommer också utanför de stora städerna. Ja, idag så har vi lämnat en lägesrapport till regeringen. Vad berättar vi där? Ja, det är ju möjligen det som har lite nyhetsvärde. Att vi har ju tyckt, Katrin och jag, att vi skulle hålla ett högt tempo i förhandlingen. Och vi hade redan från början klart för oss att vi skulle kunna klara stationerna längs med bansträckningen fortare än med storstäderna. Inte för att storstäderna är ett problem på något annat sätt än att det är en mer komplicerad förhandling eftersom staten är både medfinansiär och tagare av nytta. Så att vi satte ambitionen att bli klar med förhandlingen på huvudsträckningen tidigt. Och det får vi väl säga att perioden mellan 1 februari och idag den 5 juli, om jag inte är helt almanackt förvirrad, är ändå rätt fort. Och då har vi tyckt att det var ett läge att göra en avrapportering till regeringen utöver de krav på delrapporter som regeringen har ställt. Så att idag får regeringen denna avrapportering där vi talar om, lite lätt skrytsamt kan jag väl möjligen erkänna, att 110 000 bostäder, säger vi lite sådär underförstått, det är väl kanske Sveriges största bostadsprojekt just nu. Jag ska inte jämföra med några andra politiska aktiviteter om bostäder, men 110 000 bostäder är ändå 110 000 bostäder. Med en rätt rejäl potentiell kvar i storstäderna. Och att vi också noterar, och det är väl det som Katrin och jag har märkt mest av allt när vi har varit runt och förhandlat, att vi har mött ett sånt starkt gensvar. Jag brukar säga att det är så roligt att vara ute och förhandla med kommuner därför att man får förhandla med dem som vill någonting. Och det har verkligen varit så med alla de berörda. Att det är läge för oss att komma med en rekommendation.
Vi ska ju enligt direktiven komma med en utbyggnadsstrategi. Och den utbyggnadsstrategin, också en rekommendation naturligtvis, den kommer vi att komma med senast 2017. Och jag skulle väl möjligen tro att det blir inte den sista dagen på 2017 vi kommer med den. Men den utbyggnadsstrategin ska ju tala om vilka ändpunkter som ska knytas ihop först. Och varför det? Jo, därför att operatörerna är ju naturligtvis angelägna om att få en sån här sträcka färdig först så att de kan börja köpa de här tågen. För innan en hel sträcka är klar så blir det inga höghastighetståg. Det blir bra trafik med snabba regionaltåg och snabba tåg överhuvudtaget, men det blir ingen riktig höghastighetstrafik förrän en sträcka är kvar. Där är vi inte riktigt än. Vi har väl möjligen haft en tanke att själva förhandlingen skulle ge oss någon vägledning här, nämligen att någon del av landet skulle vara väldigt besvärlig och någon skulle vara mindre besvärlig, och det i så fall skulle kunna ge en vägledning. Men det är inte så, utan efterfrågan är väldigt stor längs med hela banan. Men däremot så har vi ju, när vi har lärt oss mer om det här och tittat in i kommunernas arbete, förstått att det skulle vara väldigt bra om man kunde göra en tidig byggstart. Och att få en tidig trafikering i någon del, även om det inte kan bli fullt höghastighetstågsutnyttjande. Och då har vi idag lagt regeringen vår rekommendation. Att man gör en tidig byggstart för sträckan Järna-Jönköping. Där har planeringsläget, framförallt i norra delen, funnit längre än någon annanstans. Där kan vi se att om man får en tidig byggstart och därmed ett tidigt färdigställande på den här sträckan, då knyter vi tidigt ihop Norrköping, Linköping, Tranås och Jönköping i en gemensam arbetsmarknadsregion. Och det är en väldigt, väldigt bra start. Det är också så att den här sträckan Järna-Jönköping, den är ju gemensam för hela systemet. Vi har därmed inte tagit ställning till vilken ändpunktstrafik som ska bli färdig först. Och det kan väl ligga en viss logik i det också. Det finns andra saker som spelar in. Vi vet ju att det finns ett bra trafikeringsunderlag sträckan Stockholm-Jönköping redan från början, även innan det blir höghastighetståg. Så det är vår rekommendation. Och vad är då en tidig byggstart? En tidig byggstart 2017, med de första förberedande arbetena längs med det delprojekt som heter Ostlänken. Men vi vill med detta också få ökad fokus på att få projekterings- och planeringsarbetet färdigt på hela sträckan ner till Jönköping. Så det är vår nyhet idag, det är vår rekommendation idag, och den baserar sig i att vi känner det här starka engagemanget från kommunerna i hela Sverige och längs med hela bansträckningen. Med det skulle jag vilja be Britt-Marie Mattsson komma upp och ta över. Britt-Marie ska moderera resten av det här. Tack så mycket, men jag tänker inte släppa ner er direkt än. För att man känner det här tidig byggstart 2017. Det är ett halvår till 2017 ungefär, knappt. Är detta ett sätt att trycka på att det verkligen blir någonting utav? Att det inte bara blir en lång, lång utredning och handslag och överallt, utan nu vill ni sätta tryck på beslutsfattarna? Självklart. Och vad tror ni det leder till när ni har satt det här? Man har ju varit statssekreterare. Man har ju varit det nämligen. Vi har man, ju vet, sett det man vet ju att det finns ett antal grundslag. Va? Det ena grundslaget är, vill man som statssekreterare se till att någonting inte blir av? Det är väldigt enkelt, då begär man en samhällsekonomisk analys. Ja. För då blir det absolut aldrig av. Va? Den kommer inte att vara frågan om i det här fallet. Jo, de görs ändå. Men vi är inte statssekreterare längre. Och det andra man vet är, om man ska få någonting gjort så måste man hålla upp tempot. Nu har vi hållit upp tempot. Nu är det nästa instans som ska hålla upp tempot. Det låter som ni är lite förvånade ändå utöver att hur lätt det har gått ändå era förhandlingar. Och, att då, och så ändå ni inne lite grann här, Katarina, på knäckfrågorna, storstäderna. Vad är det som är knäcken där? Mer än att det är mycket större, mer komplicerat, dragningar utav spår och dessutom utav hur man förlägger, vad man lägger i stationer och så vidare. Men vad ser du att ni ska, enligt HG:s snabba modell,
modell, sätta in stöten för att få dem att vika ner sig snabbt? Ja, det är väl ingenting som egentligen är särskilt svårt, utan det är bara så mycket större. Och var stationerna ska ligga är ganska självklart när det gäller Stockholm, Göteborg och Malmö. Så att det är mer att få ihop ett helt paket. För det här handlar ju också om att få kollektivtrafikinsatser, åtgärder som handlar om tunnelbana, spårväg, BT. Busslösning. Man kan, får jag tillägga till det bara, för Katarina har naturligtvis helt rätt, men bara för att fördjupa det. Problemet med storstäderna är inte brist på vilja, utan att det faktiskt är så många objekt som storstäderna kan identifiera och som vi tycker är förnuftiga och bra. Och pengarna kommer inte räcka till allt, och då måste man komma överens om någonting som båda sidor tycker är bra. Där ligger komplexiteten, tycker jag. En rejäl nyhet från er. Det börjar byggas här. Spaden i jorden är kanske om ett halvår redan. Ja. Gärna Jönköping. Och så får vi se hur det går vidare. Tack så länge för er. Tack. Tack ska ni ha. Tack. Då skulle jag vilja att Lena Eriksson kommer upp här. Generaldirektör på Trafikverket. Som nu har lyssnat till dessa visdomsord. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill också säga att vi har haft ett väldigt nära och mycket bra samarbete med Sverigeförhandlingar, och de har verkligen satt oss i jobb. Med både och ett av de uppdrag som vi har fått tänkte jag redovisa här, nämligen uppdaterade kalkyler för höghastighetsbanan. Vi har också fått ett uppdrag från regeringen att titta på uppdaterade stambanor som ett alternativ och vad det skulle innebära. Men innan jag gör det skulle jag vilja säga att en sak som är oerhört viktig för oss för Trafikverket, som vi har betonat flera gånger, inte minst i vårt inriktningsunderlag, det är att vi måste slå vakt och sköta det befintliga systemet. Och Sverigeförhandlingen har inte sagt någonting annat när det gäller den delen. Men ibland framförs det som det är antingen eller. Det får inte ske. Det får absolut inte ske. För vi kommer att behöva lägga betydande resurser i att vidmakthålla och trimma det befintliga systemet. Med tanke på den kraftiga trafikökningen vi har och det slitna system som vi har. Så det handlar inte om antingen eller. Vi måste verkligen göra både och. Det är viktigt att frigöra kapacitet också. Vi har stor kapacitetsbrist både kopplat till Västra stambanan och Södra stambanan. Det är inte de enda platser i landet vi har kapacitet. Det är framförallt järnvägssystemet som har kapacitetsbrist. Och det här att man har väldigt blandad trafik gör att vi inte utnyttjar kapaciteten särskilt väl. Vi har också problem med robusthet och tillförlitlighet. Det här är ett känsligt, sårbart system som innebär att många kommer alldeles för sent. Vi har problem med punktligheten i systemet. Så det är mycket som talar för att bygga ut kapaciteten. Och det uppdrag vi har redovisat nu är att kan man säga de mest aktuella kalkylerna kring. Och vi utvecklar ju, och allt eftersom vi får ökat underlag så kan vi bättre och bättre landa i vad det här kommer innebära. I första skedet, innan Sverigeförhandlingen var klar och innan man var klar med stationslägen och sträckning, hade vi en ganska stort osäkerhetsintervall från 190 miljarder till 320 miljarder. Nu har vi landat i 230 miljarder, fortfarande med en osäkerhetsintervall på 30 miljarder upp och ner. Och allt eftersom vi kommer vidare i planeringsprocessen så kommer vi kunna bli tryggare och säkrare med underlaget. Vi har också tittat på vad vi kan göra för att minska kostnaden. Alltså det handlar om vad är för skillnad mellan gå med ballasterat spår eller fixerat spår, och vad innebär det då för underhållskostnader? För det är viktigt att man inte bara fokuserar på investeringar, utan vad kommer det här innebära under hela den ekonomiska livslängden? Kan vi titta på andra typer av tunnellösningar? Kan vi titta på andra bullerskyddsåtgärder? Så vi försöker fortlöpande titta på vad kan vi göra för att helt enkelt sänka anläggningskostnaden. Men inte göra det på ett sådant sätt så att det bara ökar underhållet. Utan titta på hela livscykeln. Det har också gjorts en second opinion från ett engelskt företag som egentligen har bekräftat. Så givet det systemval vi har gjort så har de bekräftat de kostnader att de ligger rätt väl i intervall. Vi har också tittat på uppgraderade stambanor och vad det skulle innebära. Allt ifrån 200 till 250 km i timmen. Det är ju då kopplat till Södra stambanan och Västra stambanan, och det innebär då täcker man inte sträckningen som går mellan Göteborg och Jönköping. Och man kan väl säga att i delar så liknar stambanealternativet höghastighetsalternativet, framförallt när det gäller Södra stambanan, men man täcker inte hela delen.
Så att det ger en kapacitetsökning, men det ger inte lika hög kapacitetsökning i systemet. På Västra stambanan har vi valt lite olika lösningar beroende på om det är 200 eller 250 km i timmen, men alltså i delar där också fyrspårslösningar. Ostlänken kommer att vara lika, alltså oavsett om man går med ett höghastighetsalternativ eller ett stambanalternativ, så vill vi att man bygger Ostlänken. Därför vi ser inga möjligheter annars att klara det här. Det gäller även i södra Sverige, upp mot till exempel Hässleholm. Där kan man säga att kostnaden kommer ligga från 90 miljarder till 130 miljarder. Fortfarande också med ett stort osäkerhetsintervall. Därför att här har vi ju inte på samma sätt under grunda underlaget. Vad blir då skillnaden? Ja, man kan säga att det är två olika produkter här. Den ena ger kraftig kapacitetsökning. Stambanan ger kapacitetsökning, men inte alls lika mycket. Vilket innebär att man så småningom nog kommer behöva titta på ytterligare ökning av kapaciteten i systemet. Den ger inte samma, när det gäller ändpunkterna och mittpunkterna, samma tidsbesparingar. Höghastighetsbanan ligger ju strax under 2 timmar mellan Göteborg och Stockholm, och mellan Stockholm och Malmö strax under 2,5. Medans pratar vi med en uppgraderad stambana så handlar det om 2,30 till 2,50 mellan Stockholm och Göteborg och 3 timmar och 3,25. Och då vet man traditionellt att just den här 3-timmarsgränsen är ganska viktig i systemet. Så den ger inte samma tidsvinster i systemet. Jag skulle vilja säga att oavsett hur regeringen nu väljer att gå vidare, är det viktigt att man utökar kapaciteten. Det kommer inte räcka med att bara sköta det befintliga systemet och trimma, därför vi har en kraftig, och annars når vi ett kapacitetstak där vi inte kommer att kunna släppa på mer trafik. Vi har också tittat på samhällsekonomiska kalkyler. Vi fortsätter att göra en total samhällsekonomisk bedömning. De här kalkylerna redovisar en negativt i båda alternativet på minus 0,5 till 0,6. Jag tror att det är viktigt att förstå vad kalkylen visar och vad den inte visar. Alltså den visar väldigt mycket av traditionellt sätt att arbeta kring tidsvinster och ett antal externa effekter i systemet. Men vad vi kommer att göra i den totala bedömningen, det är också att titta på vilken måluppfyllnad har vi mot våra transportpolitiska mål. Fördelningseffekter, till exempel regionalpolitiska effekter, och också känslighetsanalyser. Och vi försöker alltid betona att den samhällsekonomiska kalkylen är bara en del av underlaget, men det gäller att se alla delar för att få ett bra underlag. Först slutligen ett politiskt beslut. Tack. Tack Lena, jag tänkte föra med dig lite grann. Det är ju så att man skulle önska att man var en Joakim von Anka, hade hur mycket pengar som helst. Mm. Men räcker pengarna överhuvudtaget både till det här höghastighetsprojektet och till att uppgradera det befintliga? Det beror ju grunden på hur man tycker att man vill prioritera de här investeringarna. Alltså det är ju slutligen ett politiskt beslut mellan hur man vill lägga på investeringar och satsa på framtiden respektive. Och det är ju väldigt långa beslut man tar. Men vad tror du själv då? Du som sitter med, så att säga, med fingrarna i pajen. Jag hoppas att man ändå ska tycka att det är viktigt att både lägga resurser i att trimma det befintliga systemet och att kunna investera för framtiden. Sen kan man ju välja olika sätt att göra. Man kan bygga ut det etappvis i systemet. Det har man ju ofta gjort i den här delen. Och här har ju Höghastighetsförhandling föreslagit en etapp. Och så kommer det nog vara för att ändå liksom kunna ha en kontroll framåt i delar. Men ja, mycket eller lite. Alltså det beror på, vi lägger inte särskilt mycket. Om man jämför med andra länder så lägger inte vi så mycket av vår BNP på det här. Men i slutet är det ju i grunden en politisk prioritering. Hur mycket vill man lägga på infrastruktur? Det jag ändå tycker man ska komma ihåg, det är att vi har en kraftigt ökande befolkning. Vi har en kraftig urbanisering. Och godset ser ut att öka rätt kraftigt framöver. Och någonstans måste det här ta vägen i transportsystemet. Men man ser ju också att folk är, för att uttrycka det milt, du sa inte så här att de är skitförbannade, men det var det du menar, tror jag. Ja. Folk sitter på tåget, kommer inte fram, det ramlar in ledningar och det är dålig spårkapacitet och så vidare och så vidare. Ja. Och man då plötsligt ser att nu börjar man satsa pengar på höghastighetståg, man tar det här beslutet. Man börjar som HG Katarina sätter spaden i marken här nu med ett halvår.
hur tror du reaktionerna blir om man inte då samtidigt börjar uppgradera det befintliga systemet? Men man måste ju båda göra båda. Det är därför jag var rätt noga med att säga från början. Det är otroligt viktigt att vi fortsätter vidmakthålla och trimmar det befintliga systemet. Annars tror jag att du får en väldigt kraftig reaktion. Och vi har varit väldigt noga med det från Trafikverkets sida. Alltså vi måste fortsätta sköta det vi har. Och det håller inte den standard som de som använder systemet kan förvänta sig, tycker jag. Men du tror att på sikt så kommer politikerna fatta att det krävs pengar för bägge delarna? Ja, jag hoppas att man inser att man måste både sköta det vi har och ändå satsa framöver för att bygga ut kapacitet. Annars är det mycket enkelt, det tar stopp. Då kan vi inte utnyttja det här. Vi kommer bli tvungen att sätta stopp för att släppa på ökad kapacitet. Så vad du säger är sammanfattningsvis att om man bara skulle satsa på det befintliga systemet, ja, så skulle det inte räcka även om det blev tipptopp? Ja. Det säger jag. Så är det. Mm. Tack så hemskt mycket. Tack Lena för detta. Nu ska jag kalla fram en panel här. Johan Trové, välkommen upp. Och du ställer dig längst bort, tänker jag mig. VD på Västsvenska Handelskammaren. Kristina Edlund, som sitter där, som ställer sig bredvid och som är KSO i Linköpings kommun. Och du ställer bredvid Johan. Sedan så ska vi ta Susanne Rickardsson som sitter här nedanför mig precis. VD Fastighetsägarna Syd. Du ställer bredvid där. Och sen har vi vår favorit i repris, HG Westberg, kommer upp här, ställer sig här. Och sedan så tänker jag att Mattias Goldman, som är från Fores VD där, han kommer att ila in. Om ni undrar vem det är som springer upp här och ställer sig hastigt, så är det Mattias. Men jag tänkte börja med att ni var och en, jag börjar med dig Johan, att vad är det du tycker är viktigast när vi talar om, du har hört liksom snabbt här, du är insatt i frågorna, vad är viktigast när vi talar om det här med höghastighetståg för din region, Västsvenska Handelskammaren, den delen av landet? Ja, det är att vi inte bara fokuserar på enpunktstrafiken. Jag tror att vi borde mer tala om att Sveriges karta helt och hållet ritas om. Och jag kan bara utgå ifrån Göteborgsregionen. Skulle vi få en pendlingstid på 40-45 minuter till Jönköping, så skulle ju Jönköping och Göteborg förmodligen vara i samma arbetsmarknad. Kan Landvetter som flygplats få restider till Linköping, Norrköping på också kanske 40 minuter och liknande, ja, då kommer ju Östergötland välja kanske Landvetter som flygplats för att komma ut i världen. Så det här kommer rita om kartan fullständigt för både företag, men också det som också lyfts fram här med avlastning för godstransporterna, som är väsentligt att de kommer fram på det nuvarande systemet. Och som du ser, om vi då tänker oss att man uppgraderar det nuvarande, det räcker inte helt enkelt. Nej, och det, ja, men vi kan hålla på och lappa och laga det systemet, men liksom, det är som att köpa ett öskar till när båten läcker. Men det är väl bra? Det är väl inte så dumt? Nej, det är bättre att täppa läckan faktiskt. Och det är att bygga ett helt nytt system som är för framtiden. För det är det här, dessutom så den här järnvägen som vi byggde någon gång på 1800-talet, den går ju genom orter som inte är relevanta idag. Kristina, vad säger du? Du kommer från Linköpings kommun. Kommunstyrelsens ordförande där. Vad tycker du är viktigast i de här frågorna? Vad är det som gör att ni brinner för detta? Nej, men det är ju precis samma ingång som Johan hade här jämte mig. Det är ju arbetsmarknadsregionen framförallt. Bostäder och rörligheten som kan uppstå. Jag sa tidigare på ett seminarium i morse att jag har två små grabbar hemma, 7 och 13 år. Det är för dem som vi bygger framtiden. Och för mig är det självklart att det inte ska lappas och lagas längre, utan vi ska verkligen gå in och göra satsningar. 230 miljarder är givetvis väldigt mycket pengar, men att sätta det i ett perspektiv på att man nu ska starta en byggtid på 19-20 år till det här är framme, så blir det ungefär 12 miljarder per år. Bara Linköpings kommunkoncern går in och kommer finansiera och bygga för nästan 35 miljarder de närmaste 10 åren. Så att det är inte så mycket pengar när man slår ut på den här långa tiden, och verkligen ha 150 år framöver, för det är det som vi pratar om just nu. Så att arbetsmarknadsregionen och bostäder och näringslivets fortsatta utveckling för oss är väldigt avgörande för region Östergötland och Linköping. För vi har sett här på Sverigeförhandlingen, så ser man det i handslag efter handslag att ni kommer överens. Vad är det som är det viktigaste som, om den här kommer till, den här höghastighetsbanan, som ni då i Linköping kommer att göra och som inte skulle ske annars? Nej, men det är ju, vi kommer ju givetvis att fortsätta att utveckla våran stad. Det gör vi oavsett ifall det kommer höghastighetsjärnväg eller ej. Men vi kan också se vilken otroligt betydelse järnvägen har haft för Linköping och kommer ha för Linköping framöver. Så för mig är det ytterligare ett kvitto på att kunna behålla det fantastiska näringsliv som vi har, och också kunna behålla Linköpingsborna. För de får ett helt annat möjlighet att ge sig ut i både i våran region mot Jönköping och Borås och Göteborg och de delarna upp till Stockholm, men också ut i Europa. Och
dagar som dessa med Brexit och annat så är det nog bra ifall även vi bidrar i de diskussionerna. Det blir pendlingsavstånd till många ställen helt enkelt för Linköpingsborna med den här höghastighet som du ser det. Susanne Rickardsson, du är vd Fastighetsägarna Syd. Vad är, när du ser de här, det här nya höghastighetståget framför dig, vad, dina medlemmar, vad är det ni talar om då? Ja, det allra viktigaste tycker jag är att när vi pratar, här pratar vi så mycket hårdvara, vi pratar om höghastighetstågen, vi pratar om 110 000 lägenheter och vi jobbar ju i mångt och mycket med det som redan finns och bostadsbyggandet är otroligt viktigt, men rörligheten i det befintliga beståndet och framförallt det du säger, attraktiviteten på orterna, det spelar ingen roll om vi smackar upp 100 000 bostäder längs med ett järnvägsspår, vi som sitter här, det är ju vi som skapar attraktiviteten på platsen. Så jag tror att mycket fokus måste finnas för de stadskärnor vi har idag. De är redan exploaterade med bostäder och kommersiella lokaler. Så det är ju extremt viktigt att vi börjar använda det som finns, den attraktiviteten, för att skapa nya attraktiva platser. Jag tror nämligen inte att det bara räcker som på 1800-talet med en station. Det krävs lite till. Och som Trafikverket också säger här, halleluja för ett höghastighetståg, va? Men den regionala satsningen, tittar vi hur det ser ut redan idag i den regionen jag befinner mig i och i Stockholm, så vet vi ju att det räcker inte att bara behålla det vi har. Så att verkligen titta på det som redan finns, öka rörligheten i det och inse att det är nya platser vi faktiskt försöker skapa. Och hur många goda exempel finns det idag på där man har byggt stad från början, från scratch? Ja, med väldigt få. Kanske Bonollet, kanske Hammarby Sjöstad, men de är inte många. Vad möter du för... Det måste ju finnas kritiker också som du möter när du lägger fram. Vad säger de då? Jag tror det handlar väldigt mycket om att det är en enorm satsning. 230 miljarder bär ju respekt med sig. Men de flesta av våra medlemsföretag är ju väldigt positiva. Jag menar, vi jobbar ju på att förbättra fastighetsföretagande för alla våra medlemmar och för fastighetsmarknaden i stort. Och jag menar, det är ju självklart så att infrastruktur, det är ju symbios. Vi lever ju i symbios med infrastruktursatsningar och bostadsbyggande. Så att det är positivt. Men man manar ju ändå till lite eftertanke. För det som redan finns, det är betydligt mer än det som ska byggas. Håge, du är en både politisk och akademisk räv. Du vet hur man ska dra en slipsten. Men samtidigt så ska man då, även om du lyckas få igenom en massa saker, så de här som är kritiska som står vid sidan av, det gäller ju att få dem att inte ligga och underminera en ganska lång tid så de kan hålla på och skriva debattartiklar och hålla på och greja. Hur övertygar du de som är kritiska och som inte sträcker fram näven med en gång och daskar den i din näve? Ja, jag har inte stött på speciellt många sådana. Ja, de finns på debattsidorna, men de finns inte i den verkliga världen, brukar jag säga. Nej, lite elakt var väl det. Och det var jätteelakt. Ja, då har jag väl lyckats med det också. Ja. Nej, men jag tror att det är hälsosamt att man har en debatt om hur man ska använda statens pengar och hur man ska använda privata pengar. Det råder ingen tvekan om det. Och jag tycker att det är, man ska bemöta den från vår sida, som både Trafikverket och Sverigeförhandlingen gör, genom att prata om både det nya perspektivet, behovet av att bryta ny mark, som jag tycker att ni alla tre har pratat mycket om, men också det faktum som Lena alltid är väldigt tydlig med och som vi andra märker också. Vi måste faktiskt göra någonting åt det befintliga systemet, därför att det är slitet, det är omodernt, det går delvis på ställen där vi inte behöver det. Menar du att det ska läggas ner? Alltså? Det är det du Nej, säger. Inte i stambanesystemet. Nej. Men ärligt talat, jag som inte ska bli vald till någonting någonsin mer i mitt liv och inte heller söka ett nytt jobb, det ska tänka jag inte bli. Det finns, jag har veto i den frågan, kan lova det. Jag har jobbat åt den statsminister och han tänker inte bli det igen, så då blir inte jag någonting. Men vad är det för elakt du ska komma med nu då? Jo, jag tänkte säga så här. Inte i stambanesystemet, men det finns säkerligen en hel del järnvägar runt om i Sverige som vi borde lägga ner. Just nu så går det blygsamma men ändå underhållsresurser till järnvägar som används väldigt, väldigt lite och som inte har någon utvecklingspotential. Det är svårare för Lena att säga än för mig. Så jag säger det. Och vi måste lära oss att prioritera. Nu undrar jag, är det nära där jag själv bor eller något sånt där? Var är du ute någonstans? Nej, jag tror vi ska, min respekt för dig är hälsosamt stor, så jag tror jag ska ge fan i de områden där du bor. Ja. Nej. Men ni förstår mycket väl vad jag menar. Det är järnvägslinjer som byggdes upp för det gamla industrisamhället som vi delvis har lämnat. Det är
järnvägslinjer som har med industrier att göra som inte längre finns. Det är järnvägslinjer som har med persontrafik att göra där flyget har tagit över och alltid kommer att vara en värre konkurrent. Nu pratar jag om norra Sverige. Och det är järnvägslinjer som helt enkelt är beyond, och nu tittar jag på Lena, som har varit så lågt underhållna så att det faktiskt är för dyrt att ta tag i det igen. Det här är svårt att säga, men jag säger det i alla fall. Vi måste prioritera bort sånt och så måste vi prioritera in det som har livskraft. Och det är det som Trafikverket gör och det är det som vi gör. Sen, eftersom du ställer frågan hur möter man de som är kritiska. Jag är lite betryckt över en sak, och det är att problemformuleringen och bevisbördan hamnar alltid. Problemformuleringen är att den som vill göra någonting har hela bevisbördan varför det är bra. Och de som inte vill göra någonting, de slipper detta. Och det, jag vill hävda bestämt att det finns en stor kostnad i att inte göra något. Gör vi ingenting så slutar tågen att gå. Gör vi ingenting så slutar Sverige att växa. Gör vi ingenting så slutar bostäderna att byggas. Gör vi ingenting så tappar vi vår roll som välstånds- och riknation. Och det tycker jag de som säger nej till det här borde tänka på. Vad vill ni göra istället? De vill rusta upp det befintliga stambanesystemet, säger de. Ja, det var, sa de innan de såg vad det kostade. Sen har det varit tyst på den fronten. Hur tänker man, Johan då? Ja, nej, men jag vill haka på det vad det gäller de som då säger nej till det här. Jag tror att de väldigt mycket fokuserar på hur det ser ut idag. Och det är ju den här järnvägen, den byggs ju inte för liksom när den ska stå färdig 2030 eller 2028 eller något sånt där. Utan den byggs ju, som du sa här, för 150 år framåt. Och jag tyckte Lena gjorde en bra konklusion när hon sa det, att vi går mot en ökad befolkning i Sverige. Vi har enormt stark urbanisering och vi har dessutom ett större behov av godstransporter. Den ekvationen, den säger mig då att då är det att man ska knyta ihop de större befolkningscentra i Sverige. Kristina? Men jag tänker att jag tror alla i det här rummet, ifall man verkligen går in och funderar på vad man känner och upplever hur situationen är just nu, att vi är överens om att man lider verkligen av spårkapacitet i Sverige. Vi har Linköpingsbor och resenärer som sitter dagligen och inte kommer fram till de punkterna som man har tänkt att man ska göra. Och då tror inte jag på tanken att man ska lappa och laga, precis som Johan sa tidigare. Men jag måste också säga att det, och tittar man tillbaka historiskt, så kan man väl konstatera att alla stora infrastruktursatsningar har ju ifrågasatts. Jag kan verkligen beundra Malmö, Ilmar, Öresundsbron och den diskussionen som han tog och drev på med alla de som sa nej, nej, nej. Hur skulle det se ut idag, tänker jag, vilken fantastisk resa som den har gjort för att Sverige och komma ut till Europa och andra insatser med. Så att jag hoppas verkligen att dagens regering verkligen vågar ta ledarskapet och tydligheten nu, för att vi kommuner har slutit upp tillsammans med Sverige i förhandlingar och visat på att vi står bakom den här satsningen. Vi ser behovet och vi vill också ta in Sverige in i nästa steg i framtiden. Det är så här vi bygger Sverige framöver. Susanne, vad säger du? Jag tänkte också Mattias, ni har inte sett Mattias Goldman, men vi har Markus Larsson som också är från Fores. Finns du här, Markus, någonstans? I så fall är du välkommen upp. Men nu i alla fall, Susanne, varsågod. Mm. Jag tänkte haka på det du säger, och med Ilma. Det som vi behöver, tycker jag, det är ju faktiskt ett modigt politiskt ledarskap. Ett mod och en ledartröja som inte bara kanske tittar, nu står vi här och pratar höghastighetståg, men det handlar om att våga se till helhet. För ska vi nå de effekterna som vi alla här drömmer om, för det gör vi ju, så krävs det mod. Vi kommer aldrig räkna hem det ändå. Det vet vi per definition att stora satsningar, de håller i princip aldrig kalkylen ändå. Citytunneln höll tiden. Så att det är ju väldigt, väldigt viktigt att man bara vågar vara modig. För vi kommer inte räkna hem det i slutändan ändå, tror jag. Men det måste vara en helhetssyn. Vi löser inte om inte vi vågar ta i de systemfel som vi har på bostadsmarknaden. Till exempel som jag pratar mycket om, eller vi pratar mycket om. Det krävs en total översikt. Kommer vi nu? Hallå! Välkommen upp, säger vi bara. Du får stå här. Jaha, det ser man. Tåget till Visby var försenat. Jajamensan. Så kan det gå. Ja.
Ja, ja. Nej, det var bara precis det att vi måste titta på helheten. Det är ju inte bara spårdragningen och stationerna och finansieringen av det. Vi måste ha ett politiskt ledarskap som vågar reformera flera olika marknader som hänger ihop med de här satsningarna. Och det kräver någonting som jag tycker vi saknar idag, och det är ett riktigt politiskt ledarskap. Du, nu är vi lite inne på, vi tänker inte tala om vad som är sagt hittills, men som har talat om för dig redan. Mattias, en varm applåd till dig som lyckades ta dig fram trots att tåget var inställt. Men om vi tittar lite grann på de gröna aspekterna på det här, för de framförs ofta. Man säger att ja, men det här är bra för miljön på ett plan därför att vi kör tågen, men å andra sidan så kommer man att då fördärva stora miljövärden. Vad anser du i frågan? Ja, men till att börja med, så om man tittar på den stora globala överlevnadsfrågan klimat, så är det fullständigt självklart att när vi byter från väg till räls, då gör vi en stor klimatnytta. Sen måste man ställa sig frågan, och vi har tryckt upp 250 miljarder kronor här. De tar jag. Så måste man fundera på hur stor blir klimatnyttan för pengarna, kära vänner politikerna. Där ingår jag i din allians med att hitta det politiska ledarskapet som vågar prioritera. Det är klart att vi behöver mer järnväg. Jag är så himla lycklig för att diskussionen om Sverige för handlingarna har lett till att vi nu kan diskutera belopp på en helt annan nivå. Nu kan vi diskutera den här högen om miljardsedlar. Och då måste man ställa sig frågan, när det är så mycket pengar, då har vi inte råd att göra någonting som ett prestigeprojekt eller en galjonsfigur eller en trofé för ett visst parti, utan då måste vi vara kostnadseffektiva. Och då ser vi att en del järnvägssträckor, som också ingår ungefär de sträckningarna som vi har pratat om under dagarna, de är jättekostnadseffektiva. De behövs. Men vi har ju fel fokus när vi diskuterar snabbtåget. Då är det att konkurrera ut flyget. Men kära vänner, hur mycket vi än flyger så flyger vi väldigt mycket mindre än vi sitter i bilen. Vår klimatpåverkan från bilen är väldigt mycket högre. Det är vardagsresorna i bil. De här 3, 5, 7, 10 milen när man sitter i bil i allt större arbetsregioner, det är de vi framförallt måste konkurrera ut. Och där är snabbtåget en, i bästa fall, partiell lösning av problemet för en partiell del av landet. Så jag skulle vilja lägga rätt mycket. Här ligger 250 miljarder. Det är trevligt. Det är utan anslutningsavgifter. Så säg att det är 300-350. Ja. Så vet vi att alternativet kostar 100. Då var ju merkostnaden lite mindre. Men sen vet vi också att det är dryga underhållskostnader. Och så där, va? Så att den här kalkylen måste vi ha rätt mycket bättre klart för oss och relatera till klimatnyttan innan vi går på beslut. Och där är jag bekymrad över att våra vänner förhandlarna åker omkring och skriver kontrakt med kommun efter kommun. Och de där kontrakten är faktiskt mindre värda än de här sedlarna jag har. Det är bra att veta. Ja, men HG. Här sitter du och tecknar kontrakter. De är liksom, men Dag Hammarskjöld är på den i alla fall, kan jag meddela. Men vad skulle du vilja säga nu till HG? Vad ska han göra då som gör det bättre? Jag skulle säga, gud vad skickligt av det att du har satt en bild att vi behöver investera 250 miljarder i järnväg. Den bilden sitter nu och den är sann. Och vi behöver göra det på en mängd olika sätt. Du driver, eller ni driver, en linje som i princip ser ut som ett V i södra Sverige. Det är mycket osäkert om det är det bästa. Och då är det bra att vi inte landar allt för snabbt i den slutsatsen. Jag träffar väldigt många toppolitiker från i princip alla partier. Det är ett 800 parti jag sällan snackar med. Men de andra 7. Som säger, oj, det har gått troll i bollen. Jag vågar inte gå ut och säga att jag är skeptisk till det här. Men det är väldigt viktigt att du ser till att vi inte lägger locket på. Inte har för många påskrivna låtsaskontrakt som leder oss i en riktning där vi förhindrar den här fördjupade diskussionen och det bra politiska ledarskapet men vi behöver. Han och Katarina ska börja gräva här om 5 månader. Ja, de har ju för sig det. Snart får vi se spadtag och liknande. Och då blir det att det går i rullning. Och det här är för mycket pengar och för en stor, avgörande, långsiktig fråga för att hanteras på det sättet. Men innan du är en utredare. Du ska fixa utredningen, sen ska politiken besluta. Nej, men han har då just bestämt att han ska inte ha någon utredning. Han ska gräva. Jag vill påpeka att Katarina och jag är inte utredare. Vi är förhandlingspersoner. Och det är en helt annan sak. Vi ska presentera ett beslutsunderlag. Det har vi gjort. Vi tror på det. Det är en fördel att tro på det man gör. Det tror jag du gör också. Vi har till uppgift också att driva frågan. Och det gör vi. Jag är mycket tacksam för din bild av att vi har satt en rörelse framåt. Att vi har hjälpt till att skapa en vision av Sverige som utvecklas. För det är jag stolt över. Och jag har inte gjort mer i mitt liv, så kommer jag dö lycklig med det. Susanne, jag tänkte på en sak som du pratade om här. Nu står vi med alla pengar. Det var redan skönt att du kommer om faktiskt. Ja, här. Faktiskt. Men du tror inte att det räcker? Nej, jag tror faktiskt inte det. Nej. Jag tror att vi kommer, men å andra sidan så tror jag inte heller att den samhällseffekt som vi kan nå, den har vi inte heller överskattat. Så att det handlar ju om att alla stora investeringar har ju
per se faktiskt blivit oftast dyrare. Men det tycker inte jag. Det här kanske låter väldigt oansvarigt. Men jag tycker faktiskt inte det ska hindra oss för att våga satsa. För där håller jag lite med vad du säger också. Vad är alternativet? Urbaniseringstrenden går som tåget. Vi måste bygga ut våra samhällen. Men jag håller med där. Vi måste också mana till att tänk på helheten så vi verkligen får ut effekterna så det inte blir ett prestigebygge. För det räcker inte med en höghastighetsbana. Det måste till de regionala arbetsmarknadsperspektiven. Annars så blir det trevligt att komma fortare till Stockholm för oss i Malmö. Men effekterna blir inte som på 1800-talets järnväg. Kristina? Kanske går lite polemik med det, ja. Jag säga, utifrån att ta Trafikverket i försvar. Vi har haft diskussioner under många år här nu om Linköping och stationsläge och de delarna. Men jag tänkte nog ändå till Trafikverkets försvar tänka utifrån pengar. Jag kan faktiskt tänka mig att det eventuellt kommer bli billigare i slutändan. Det är inte lätt att göra beräkningar som Trafikverket har gjort några på uppdrag från Sverigeförhandlaren när man inte vet mer detaljerat än vad som fanns när ni gick in i det här uppdraget. Och nu har vi skakat hand längs den här sträckan på många olika i många olika kommuner, vilket har bidragit till att nästa gång man gör en beräkning så har man ännu lättare att närma sig slutmålet. Och det finns faktiskt en del stora infrastruktursatsningar som har blivit billigare. Malmö är ett exempel utav dem till exempel. Så att Trafikverket brukar faktiskt hitta rätt där i slutändan. Johan? Ja, nej, det var ungefär samma sak jag ville säga. Vi får inte bygga på den där myten att alla infrastrukturbyggen blir dyrare. För då ska vi inte bygga någonstans alls. Utan jag tycker att vi måste tala om faktiskt att de flesta, om jag inte missminner mig, så utav de 13 storprojekten så är det ett som gått åt skogen, och det är Hallandsås. Ja. Och övriga har hållit kalkylen. Och det tycker jag vi måste liksom sluta med mytbildningen. Det här är viktigt att vi liksom blir på frågorna. Du vill... Susanne flika in och sen Mattias står här och hoppas. De här två, ni förstår, det är nu på gång grejer här. Men i alla fall, Susanne. Ja, jag måste ju få gå i försvar där i alla fall. Absolut. Det handlar ju inte bara om infrastruktursatsningar. Hur många här inne bygger bostäder? Håller kalkylerna varje gång? Aldrig. Just det. Hur många här inne av alla som jobbar med kommunal planering byggs alla bostäderna som planeras? Ja. Så att vad jag menar med att man måste vara beredd på att satsa och ha mod att satsa även om man inte har 100% koll. Men är det inte också lite tummen i ögat på de som bygger? Absolut. Ja. Absolut. Då tänker jag så här att Mattias, alltså jag fattar inte riktigt, du ska få komma in med dina bästa argument, men jag fattar, är du för eller emot? Men det är ju det som jag tycker är viktigt, att man inte ska vara i det här läget. Vi ska få ett bra underlag från er som gör att man kan fatta ett vettigt beslut. Och där är det för stora pengar för att gå lite allmänt på gut feeling att vi måste vara modiga. Det tycker jag faktiskt tangerar ansvarslöshet här. Och vi måste ha en kalkyl som är rimlig. Jag tror på detta, att i så här stora projekt går att få en budget som håller. Där kan staten vara mycket, mycket bättre och lära sig av andra länder som ser till att det håller. Men får inte glömma bort att det är väldigt många anslutningskostnader som inte är med i totalkalkylen. Och så när vi räknar samhällseffektivitet så måste vi får ursäkta att du och jag börjar bli medelålders, va? Så vi måste så vi får tänka, det här ska ju vara relevant år 2090. Det ska ju invigas 2035 om jag tror ungefär. Så det ska vara relevant minst 2090. Är skillnaden 3 eller 2 timmar Stockholm-Göteborg, är det den avgörande samhällsfrågan om 60-70 år? Det är inte jag säker på, och det har ni knappt haft i uppgift att titta på. Det är definitivt inte gett oss någon rejäl bedömning av. Så jag tycker att det vore slarvigt av oss om vi nu sa ja eller nej. Jag vet en massa politiker som slarvar så, men jag har glädjen att få på en tankesmedja så vi kan tillåta oss att tänka efter först. Ja, vad bra. Nu tänker jag så här också. Nu tänker jag inte på tankesmedja, men jag tänkte en liten tanke i alla fall. Det är lite miljötanke här. Men ni ska ju dra den här. Det blir ganska stora ingrepp i naturen, kan man tänka sig. Ja, man kan ju gå in över alla möjliga känsliga områden här. Hur ska man se när man, hur ska man väga miljöaspekterna mot nyttan utav det här? Alltså med risk att jag snart inte har några vänner här inne. Så ska jag säga att en del miljöorganisationer tror jag ibland glömmer att lyfta blicken. Därför att när den här sträckan ska dras, så var ni än drar den så kommer det finnas en skalbagge eller en växt som kommer att vara hotad. Och då kommer Naturskyddsföreningen att överklaga detta. Ja. Vilket gör att jag tror inte på 2035, utan det tar 4-5-6 år. Så 2040-2045 kan vi inviga efter alla överklaganden. Och där skulle jag önska att man som miljöorganisation kunde säga,
Skalbaggen är jätteviktig, klimatet är globala överlevnadsfrågan. Men om vi bara tittar... Skit i skalbaggen är vad du vill säga, eller? Åh, inte gör det va, om man ska dra asfalt för fler bilar. Jag tror inte att det är bra grej att säga det. Utan... Nej, jag sa inte det. Men jag sa att man måste se den stora globala överlevnadsfrågan. Och där måste vi se att det tar ganska lång tid att tjäna in hela den klimatkostnad det kostar att bygga järnvägen. Så då måste man igen vara helt säker på att den är relevant minst lika länge som stambanorna var. Och där är jag högst osäker. Mm. Och där är jag väldigt säker på att den kommer att vara relevant. Om du ursäktar att jag bara tränger mig in utan att du ger mig ordet. Så, ja, jag har väl inget att sätta emot. Inte så hemskt mycket. Men om man tittar bakåt, jag tycker ditt perspektiv är intressant. Då har ju det pendlat mellan att vi har spritt ut oss över ytan och att vi har dragit upp oss. När de första människorna kom till Sverige, då spred de ut sig över ytan för att de var jägare och samlare. Och sen så blev det jordbruk och då drog de ihop sig. Och sen så blev det nyodling för medeltidigt och spred de ut sig igen. Och sen så blev det industrialisering och då drog de ihop sig. Och nu är vi på väg in i ett tjänstesamhälle där människor sprider ut sig. Men lyckligtvis till ett antal ställen som går att investera i att nå. Och när jag tittar bakåt så ser jag att just den här pendlingen mellan korta och långa avstånd, den kommer med några hundra års mellanrum. Och jag tror att vi kan räkna med att den här pendeln är något hundratal år eller mer. Det är min bedömning. Vi kan ha olika. Men... Nej, men där har vi samma. Jag bara tror att det inte är säkert att man om 100 år bäst löser den pendlingen med tåg som tar 2 timmar. Nej, det kan hända att man kan bygga ännu snabbare tåg. Och det kan hända att man kan teleportera sig själv som de gör i Star Trek. Men jag är en gammal man. Och herregud, jag började bli medelålders på 70-talet. Men åtminstone mentalt. Men, 60-talet då. Men som alla andra vill jag smörja. Jag har en gammal god vän här som har känt mig sedan den tiden. Så han skulle absolut hålla med om det. Men jag tycker att man ska bygga på den teknik vi har och begriper nu. Och nu kända fakta. Och om det räcker i 100-150 år, good enough for me. Jag tänkte att ni ska få ett litet slutord var. Men först, Johan, du och jag är ju från en stad som där det bråkas något enormt på att det grävs. Alltså hela stan är nu upp och ner på för att det ska grävas. Och man kan väl tycka vad man vill om detta. Men varför skulle det gå så bättre att gräva på det här än vad det är att gräva i Göteborg? Alltså bara tanken att de ska börja gräva för ett höghastighetståg någonstans och någon ny... Det är väldigt enkelt. Det borde inte göteborgare överallt. Nej, men... Men... Håger, du får inte ta mina repliker. Ja. Men det där var min... Jag gjorde ett litet lokalpatriotiskt experiment här. Alltså om det bråkas i Göteborg, det är nämligen rikets näst största stad, även om inte Håger vet om det, så är det så. Och där är det då Västlänken och betydligt mindre grävande som har då lett till ett folkligt uppror. Människor är jätteförbannade. Och Håger som kan frågorna här, som gammal statsvetare, vet att utmana demokratin, demokratiska processer, ingen bra idé. Så, varför skulle det gå lättare, tror du, med att göra ett höghastighetståg än vad det är att gräva lite grann i Göteborg? Nej, men om vi ska ta Göteborg som referenspunkt så är det ju ganska tragiskt för att i alla andra nordiska storstäder så grävs det betydligt mer än vad till exempel Västlänken kommer innebära för Göteborg. Ta Oslo som har byggt om hela de centrala delarna. Ta Stockholm med Norra länken, Hagastad, Nya Karolinska. Ta Malmö med Cityhunden. Ta många andra städer. Så just i Göteborg så verkar alla tro att utveckling ska ske över en natt. Så när man vaknar nästa morgon så ska man inte liksom ha märkt någonting. Och det är mer faktiskt ett Göteborgssyndrom än någonting annat. Ja, så att HG hade fruktansvärt rätt där. Så att jag tror att byggnation, det tillhör liksom utvecklingen. Och tror vi inte att liksom vi ska behöva bygga någonstans och att man ska behöva ta en liten omväg med sin bil, då har vi stora problem. Jag vill bara påpeka att jag är 50 generationer göteborgare så att jag klagar på mig själv lika mycket på sådana. Ja, det var tur det, annars hade du legat illa till. Så. Yes. Men då ska vi se, det blir ett slutord för er var också. För sen ska Håge få stå kvar och få recensera er lite grann tillsammans med Katarina, tänkte vi. Men om du, då, Mattias, du börjar med ett litet slutord i denna diskussion. Det är nästan samma sak som jag börjar med, att vi måste ha fokus på vad får vi för nytta för pengarna. Och vi måste ha fokus på att det ska vara relevant minst lika länge som det var förra gången. Och då måste vi också se till att Sverige hänger ihop. Jag tror att om vi hade varit ett par mil norr om Stockholm eller Uppsala så hade väldigt få tyckt att snabbtåget är den lösning som de känner gagnar deras delar av landet bäst. Och där kanske vi har större utvecklingsbehov. Så vi behöver från Sverigeförhandlingen veta att svaret gagnar hela Sverige. Och ett V i form av Stockholm, Göteborg
och Stockholm, Malmö och Göteborg, Malmö. Jag är inte alls säker på att det är lösningen. Och vi ser väldigt mycket fram emot resultatet. Men skriv inte på allt för mycket avtal innan dess. För då är det risk att man tänker att det här är redan ödesbestämt. Tack. HG, får hoppa vi över för du ska få prata sen. Men Susanne? Varsågod. Jag tycker det absolut viktigaste, det var det jag började med att säga, det är attraktiviteten på de orter vi redan har. Att jobba med den attraktivitet som finns på platsen, lyfta fram det befintliga beståndet, få kompletteringarna vi bygger bostäderna. För bostadsbyggandet är trots allt en väldigt, väldigt stor komponent i den här satsningen. Och jag tror att vi kan bita oss i tummen om vi inte tänker till ordentligt och bygger attraktiva platser där vi vill vara. Då räcker det inte med en station. Vad säger Kristina? Nej, men jag tänker att Linköping är en kommun av en rad andra kommuner som är inne tillsammans med näringslivet har gjort stora investeringar för framtiden när det gäller höghastighetsjärnväg, Ostlänk och infrastruktursatsningar. Och som jag sa tidigare så det behövs tydlighet nu och det behövs ledarskap från vår infrastrukturminister och från regeringen. Och det är verkligen viktigt för dem att de påskyndar den här resan för framtiden. För vi behöver det i Linköping. Vårt näringsliv behöver kunna fortsätta utvecklas och hitta nya talangfulla medarbetare runt om i Sverige men också i hela världen. Johan? Ja, jag hade faktiskt velat uppmana förhandlarna att försöka blicka in 50 år fram i tiden. Jag vet att det är oerhört svårt. Men jag tror att det finns olika metoder för det. För att jag tror att det här är effekter som vi långt ifrån kan liksom stå och sia om idag. Jag skulle vilja liksom uppmana miljömässigt. Det kanske är så att den fjärde rullbanan på Arlanda är inte aktuell. Utan de flesta kan ta sig ner mot Kastrup och Landvetter. Till exempel, vad har det för investeringskostnader? Vad har det för miljönytta? Hur kommer högskolorna att utveckla forskning i Sverige genom att du väldigt enkelt kan färdas från Linköping till Chalmers till exempel? Och det finns en mängd andra sådana här effekter som jag tror är otroligt svårt, men det vore väldigt intressant att göra någon typ av studie, för vi är så jäkla mycket fast i dagens system. Och jag märker det vid Västlänken, Britt-Marie, när vi debatterar i Göteborg. Man är så fast vid hur ser det idag ut och hur blir det när den här blir färdig. Men grejerna byggs ju inte för att de ska liksom brukas det året de är klara, utan de byggs ju för framtiden. Och det är den jag tycker vi alldeles för lite försöker liksom på något sätt prognostisera och lyfta upp. Och det skulle jag vilja ha som mitt slutord. Tack så mycket. Då tackar jag er och ber att HG står kvar nämligen. Tack så hjärtligt för er. Glöm inte pengarna nu. Nej, det finns pengar där också. Det finns pengar att hämta här kan jag säga. Om ni undrar. Ja, jag kan... Katarina, bara att få Katarina också. Du får ge Katarina en också, ja. Du. Ja, jag vill också. Ja. Nu är det bara 228 kvar. Nu är det bara en formfråga innan allting är färdigt. Varsågoda, ja. Katarina och HG. Tack och slutord och formulera ihop allt HG detta som vi har hört. HG ska slippa tacka sig själv så tar jag ordet och tackar panelen så mycket för en jättebra, rolig och spänstig debatt. För att är det någonting, en poäng från den här debatten, det är ju att det behövs naturligtvis diskuteras och debatteras. Och jag tycker en sak som vi i Sverigeförhandlingen är väldigt noga med att säga och som framkommer här, att det räcker inte med en järnväg och en station. Det krävs att man möter upp längs vägen. Det krävs modiga politiker, säger det. Det krävs att man för en debatt också regionalt hemma med andra aktörer som är beredda att satsa och skapa många ekonomiska aktiviteter kan man säga, men också att tala med sina medborgare, sina invånare, för att det kommer faktiskt att märkas när man börjar bygga bostäder. Och jag tänker också så här att om man tar bara det här stora bostadsåtagandet som nu kommunerna är beredda att göra, så omsätter vi det i pengar så motsvarar bara det ungefär lika mycket som hela investeringen i en ny höghastighetsjärnväg. Och jag skulle vilja tacka dig för att du har tackat oss, och skulle jag vilja tacka alla andra för att ni lyssnar på våra förhandlingar och kommuner som har ställt upp och så vidare. Det har varit kul att träffa folk som vill göra något. Någon gång i mitten på 1800-talet började Sverige ett litet experiment som heter demokrati. Det fortsätter vi ju med. Och nu är vår fas vad gäller höghastighetstågen i den närmaste över. Nu går den över i en demokratisk fas. Och jag har bara ett medskick. Vad ni än gör,
gör något, för annars stannar Sverige. Tack så mycket till Sverigeförhandlingen. Och ni märkte kanske alla att redan klockan 09.15 så fanns det en nyhet här i Almedalen. Det började grävas 2017. Så hjärtligt tack till Sverigeförhandlingen. Vi tar nu en liten paus och sen fortsätter vi samma ämne med en ny huvudman för denna diskussion som kommer. Så vi återsamlas här om en kvart ungefär, och ni är välkomna tillbaka.